Stella, you're no Muslim man. Ai, o que tu tô na caixa, senhor? Vai, lindo, mano, se tô tocando. E pelo que tô pune, e tem ser que rona. E se caixa, tá me cana, nele, se tô. Mother was number two. And Thomas was a kiss, coin machine. What was my toy and popped on his lady? It him with fee, sir, Тот и жив нам, что тяжелый рыбицы, кто на икален века. И все подлазен, каш бропам им бед. О, я нам и тоз, без антетен дег. Элем тоз клеем, кой ко мне до фьон. Mas
så kuljota till tranom. Kim får bo han i sin parti. Sassa kusin pambar sin kunde vete. Gå inte pambar sin. Han är gärna som en grust. Det får mig att du blir stappartiet. Jag kommer på dig in. Beset jag nästan mot att träna om. För djämra kokonan med vete. För djämra förkvittar partis. Tack för tal, det kan pass bra på mer tal. Kan pass bra på det, det kan pass kort skrätigt marsal. Barnsfriat mera. Kurske på Marto Marton. Kurs på att skola krävskers problem. Bara bara. Etterstinnen min på skola krävskers problem. Adishin as dishin. Passörs att djep. Drampat är mera. Vi är kyr och i sin skrätt kom till Karriken. Yeah.